Hejsan, Fredrik Håkansson här. Jag ska i den här filmen ge en kort introduktion till e-posten i den Google-miljö som vi har i Falkenbergs skolor. När ni har loggat in på ett konto så kan ni gå in på e-posten och hur det ser ut beror lite på vilken webbläsare ni använder. Jag använder i det här fallet Chrome och i ett vanligt sökfönster för Google så får jag upp den här svarta listan här uppe. Här har jag e-post. Klickar jag på det. Och då får jag fram min mailbox. Mailboxen består av ett antal olika fält. Här har jag det stora fältet för alla mina mail. Här har jag lite olika inkorg. Jag har skickade mejl, lite olika mappar och sorteringsverktyg. Här uppe har jag sök och lite olika funktioner. Klickar jag markerat mejl här så får jag mer knappar med mer funktioner. Och här borta har jag vägen till inställningar. Google har en stor mailbox, här blir mycket mejl och det är med att slänga mejl för att man ska få plats i mailboxen. Det är ingenting man behöver tänka på i första taget. Nya mejl är som vanligt fetmarkerade. Mejlen är normalt trådade, det vill säga alla konversationer som hör ihop samlas under en enda rubrik. Det är därför det står små siffror här. Det finns tre mejl som är kopplade här. Två mejl där, två mejl där. Jag kan genom att klicka på de här olika mapparna nå olika funktioner. Jag har som sagt min inkorg. Jag menar skickade mejl här och liknande. Jag kan skapa nya mappar och etiketter för att sortera saker och ting. När jag öppnar ett mejl så får jag ytterligare funktioner här. Här kan jag svara på mail, jag kan vidarebefordra och liknande. Vill jag tillbaka till inkorgen så klickar jag där eller på inkorg. Googles stora styrka är ju sökning. Och hela mailboxen kan vi säga är byggt för att söka i. Så vill jag hitta mail så använder jag helt enkelt sökfunktionen här uppe. Söker jag på ordet ärende så får jag upp alla mejl som innehåller ordet ärende. Att skriva ett nytt e-post är väldigt enkelt. Man klickar här på skriv. Sen fyller jag i namnet på den jag ska skriva det till. Och har jag namnet i mina kontakter, vilket jag kommer återkomma till om en liten stund vad det är för någonting, så kommer jag få förslag på det. Så, Anders fanns med där. Här har jag också ytterligare formateringsfunktioner. Olika typsnitt, textstorlekar, fetstil och liknande. Samt funktioner för att bifoga filer, länkar, inbjudningar och liknande. När jag är färdig med mejlet så klickar jag bara på skicka. Som ni ser i mitt mejl här så har jag en avslutning. En fot här med mina kontaktuppgifter. Den och mycket annat kan ni ställa in här under inställningar. Plockar vi väckten så kan vi gå över till den. Här. Och inställningar. Då kommer jag hit. Här har vi inställningar för det mesta. Och jag tänker inte gå igenom allting här nu. Man kan ställa in väldigt, väldigt mycket. Du kan importera andra brevlådor. Du kan vidaresända. Det finns massor med grejer. Första fliken allmänt har vi en del grundfunktioner. Här kan jag lägga till en bild på mig själv. Som kommer med i mina kontaktuppgifter. Och här har jag signaturen som jag hade där. Och den ställer jag in. Här finns en liten textredigerare. Så får jag dit den. Här har jag också bockat i
den här rutan infoga signaturen före citerad text. Det innebär att när jag svarar på ett mejl så kommer signaturen innan den citerade texten i mejlet jag svarar på. Alltså. Ja, här har vi även funktionen för autosvar om jag är borta och vill meddela att jag är frånvarande mellan vissa perioder och så vidare. Och det kan jag ställa in i förväg när det ska börja, när det ska sluta. Skriv in mitt meddelande. Och när jag har gjort förändringar här i inställningar så klickar jag på spara ändringar. Och sen kan jag gå tillbaka till inkorgen. Ja, jag nämnde kontakter. Kontakter, det är ju min adressbok. Och att nå kontakterna det kan jag göra på ett par olika sätt. Jag har antingen i den svarta listen här uppe för kontakter. Eller så kan jag gå in här på under e-post och kontakter. Är det så att jag vill lägga till ett namn så är det väldigt enkelt. Jag klickar på ett eller för muspekaren över ett namn. Antingen inne i mejlet eller. Och här får jag då avsändaren. Och då får jag alternativet att lägga till i kontakter. Och gör jag detta så. Så får jag upp ett formulär. Där jag kan lägga till. Namn. Adress. Andra kontaktuppgifter som jag behöver. Bilder och liknande. Och när jag är färdig med det. Så finns det färdigt där. Ja, som sagt, jag har gått in, nu är jag här inne på i kontakter och klickar på kontakter så ser det ut på det här sättet. Jag har importerat kontakter från andra adressböcker, det är därför det är så mycket kontakter. Vad som är bra med kontakter och vad som kan vara ganska viktigt det är det här med att gruppera dem. Att skapa grupper. Det är det jag har här ute. Och grupperna de har jag nytta av när jag ska göra gruppsändningar. För när jag skapat mejl så skriver jag in gruppnamnet. Och att lägga till någon i en grupp. Då markerar jag namnet. Och klickar på grupper. Och lägger till. Och verkställ. Och då kommer den etiketten där. Vill jag veta vilka som är med i en grupp så kan jag gå in och klicka på gruppen här och få fram alla de namnen. Ja, det här var en väldigt kort introduktion till e-posten i Google-miljön. Det finns massor av andra funktioner och de kommer jag återkomma till i kommande filmer.